Tjena, Janne och Mattias här. Vi ska snart köra den lyckliga pessimisten i Härnösand. Men sen kommer vi till huvudstaden Stockholm. Vi visste ju inte om vi skulle våga köra där, men nu känner vi det är klart att två norrlänningar ska dominera och ta över med lycklig pessimism. Fullständigt. Den 16 november kommer vi till Stockholm. Så köp biljetter redan nu, tixter.se eller i infokiosken i Kulturhuset. Jajamän, det här får ni inte missa. Det får ni inte. Hej! If you can dream it, you can do it.